skulle vilja tacka alla som har gjort det här för våran skull. Det går inte att tacka dem tillräckligt. Skulle även vilja tacka alla som har hört av sig till både mig och min familj. Alla positiva stöttningar runt omkring. För snart 19 år sedan var bröderna Robin Dahlén och Christian Karlsson huvudmisstänkta i utredningen om hur 4-årige Kevin dog i vattenbrynet i Arvika. Nu har 3 program i SVT visat hur många av förhören med barnen gick till. För tittarna är det plågsamt att se hur bröderna vrider och vänder sig hos polisen i timslånga förhör. Gjorde du någonting med Kevins hals då? Det här med Kevins hals. Bröderna har aldrig berättat för vänner vad som hänt utan fått hålla historien hemlig och delvis inombords. Jag har aldrig levt med tron att jag har gjort det. Det är absolut har det varit jobbigt, både upp och ner. Kunna gå och veta att man går runt och hemligheter och liknande för människor som man inte vill ha hemligheter för. Förundersökningen har öppnats på nytt och leds nu av chefsåklagare Niklas Wargren i Karlstad. Robin Dahlén och Christian Karlsson företräds nu av advokaterna Slobodan Jovicic och Thomas Olsson. Den här utredningen syftade inte till att få fram information om vad pojkarna faktiskt hade upplevt. Utan den hade bara som syfte att få tvinga fram ett erkännande med väldigt utformade metoder. Den återupptagna förundersökningen om 4-årige Kevins död kommer att vara klar tidigast i höst.